Vinell on the road efter 3 poäng borta mot Falkenberg på antika Falkenbergs IP. Första halvlek såg vi ju att det såg ganska bra ut. Fick ett skitmål, Sönderviks kanon. I andra halvlek så vet jag inte vad som händer. Vi går ut med samma manskap som avslutade första. Den mentala kollapsen är väl synd att säga, men den psykologiska svagheten och den stora rädslan och det stora hatet i att förlora från floskelgenerator Stare lyser ju igenom i spelarna. 1-0 i all ära, men det är, man går ut i andra med en liksom inställning att vi leder med 1-0, vad skönt liksom. Inte med inställningen att nu jävlar, nu kör vi över dem och gör 3 mål till, och vi ska minsann inte få deras målsvit med vad det nu blev då, 51 raka matcher med hemmamål. Visst, det är ju bara smink liksom. Det spelar ingen roll om de gör ett mål eller inte, men å andra sidan, när de väl gör straffmålet så där ser vi ju än mer att skallarna är inte på plats. Det låter så jävla klyschigt, och han har ju rätt i sak, Stare, där när han säger alla sina fjantiga jävla grejer, men det är ju precis som han säger ändå. Vi är med den känslomässiga hissen, vi sitter fast i källan, vi ligger och chippar efter andan när de trycker på efter mediokra ingripanden från Bjärs i mittförsvaret och Jalle som nickar rätt upp, och långbollar som inte har någon adress, förutom den fantastiska långbollen från Bjärs visserligen i första då, när han avväger den perfekt i hörnflaggen. De vinner andra bollar, de vinner tredje bollar. Vi går liksom inte in med kroppen, vi visar liksom inte att här ska det bli 2-3-0. Visserligen då andra skitmålet till skänks när May får en fin boll av Sören, driver upp ett par meter och skjuter och touchar deras försvarsspelare. Det är vi ju inte alls för bortskämda med de senaste åren, men skitsamma, det är en inställning som känns skraj. Det känns som spelarna är rädda de är mer rädda för att förlora poängen än att vinna 3. Om man ska lägga några plus då, eller några korta från matchen då, som vi brukar göra i de skriftliga krönikorna, så blir det ju plus helt klart till första halvlek, som ändå är helt okej. Samspel mellan Lasse, Gustav och Sören. Vi har lite folk i boxen emellanåt. Vi får in ett skitmål. Vi jobbar på. Vi har ett plus i Emil Salomonsson som faktiskt fick vara med i truppen nu för hemma. Som gör det jävligt bra över hela banan. Han jobbar strålande i offensiven. Han jobbar bra i defensiven. Vi har plusset på Bjärs, som sagt, som lägger den fantastiska långbollen rätt i hörnflaggan, som blir livsfarligt läge för Emil, tror jag, som kan dunka in. På minussidan då så har vi ju mittbackarna, Bjärs och Jalle, som skänker bort bollar gång efter annan. Det är räddningar rätt upp i luften, det är nickar som är mesiga så in i helvete. De vinner andra bollar, de vinner tredje bollar. Vi går inte in i närkamper, känns det som. Det blir farligt när de ställer om och kommer med fart. Vi har Bjärs långbollar, förutom den fantastiska hörnflaggsvarianten då, så har vi de andra som är, jag vet inte vad de håller på med. Vi har minus på det fruktansvärt mediokra ingrepandet av John på deras visserligen felaktiga frispark som Sören åker på, som föranleder deras straff då. Det ser ut som att han inte borde släppa den returen, men nu gör han det. Och straffen, jag vet inte, det är minus på domarkåren där också då, för att först frisparken och sen straffen, det kanske är straff, jag vet inte. Det var ju något läge efter, tror jag, dessutom, som mig blev helt mördad, eller vad säger man, nerriven
i ett anfallsläge. Det blir inte ens frispark. Helt ofattbart. Vi har minus på Johns utsparkar. Han har 90 minuter på sig och vet att det blåser småjävlar i luften ändå, så lägger han dem på sin högerkant och de går ut och vi kan inte liksom förankra och hålla i bollen i anfallszon när de ligger och trycker på. Minuslistan blir ganska lång här, men vi lägger in stare på den också för att vi går in på ett 4-5-1-spel när vi leder med 1-0 bara. Det hade väl känts lite bättre om vi hade lett med 2 eller 3 baljor, men vi ska försöka hålla i 1-0 genom att ta in Gustav Svensson som visserligen gör det bra, men vi har ingen direkt ambition att suga in bollen på offensiv planhalva och spela om matchen på det sättet, eller åtminstone göra fler mål. Det kommer ju 2an där visserligen, men det känns som ett okonsekvent coachande. I något läge så har vi ju även bytt ut Lasse Vibe också och spelar med ingen forward på plan. Så att ja, den psykologiska hissen stannar väl på bottenvåningen igen. Ska vi runda av det med lite positivt ändå i fet stil längst ner, så var det ju trots allt 3 poäng och det